your fro. Tack, man. Hur gammal är du? 17, blir 18 år. All right. Är du här från stan? Ja. Fett. Ja. Första gången i Yran, eller? Nej, andra gången. Okej. Du då? Jo, men alltså, jag har varit här sedan jag kunde gå, typ. Ja, det låter bra, eller? Ja, ska du på campingen, eller? Nej, jag letar efter en vän. Ja, du ser lite pillenarisk ut. Nej, jag är glad idag. Då, stay out of trouble. Självklart, jag tar inte droger. Boom, Selassie. Ja. Bra. På Turbo Negro råkar jag veta. Men vi kör fem snabba. Är det första året för dig på Yran? Nej, det är det inte. Jag var där förut. Är du härifrån Jämtland? Ja visst, jag bor här på Frösön. Nej, men så där ja. Ja. One of them originals. Yes. Vi har inhämtat. Vilket band är du absolut bäst pepp på se? Det måste nog vara Turbo Negro. Näst efter Hardcore Superstar, som jag ska se imorgon. Ja, men det är imorgon det. Den där målningen du har gjort, yes. om jag flyttar lite så här. Din tre udd. Ja, det är det. Du har varit och pillat lite i mitten, men ja. Det är no biggie. Nej. Vad vill du säga med den? Ja, det är en, det har med ett band att göra. Jag har en tröja också med samma band. Svenskt black metal band som heter Vatain. Okay. Som jag är ett väldigt stort fan av. Det är stråkar här och grejer med. Ja, men det är precis. Ganska maffigt kan jag tänka mig. Ja, det är det verkligen. Spelar du i någon band? Det gör jag inte, tyvärr. Jag har funderat väldigt mycket på liksom, nu på sista tiden att börja... Growla. Ja, men precis. Eller stupsång. Ja. Sista frågan. Yes. Har du någonsin legat på Yran? Nej, faktiskt inte. Jag har inte haft så tur. Nu minns inte jag vad det hette, men... Anders hette jag. Anders. Ja. Nu ska vi gå och röka en... Thank you.